Hej guys och riktigt, riktigt varmt välkomna till en ny video. Här har vi en fantastisk box vi ska gå igenom. Det är så att denna låda innehåller denna lilla frökens första samarbete. Det här samarbetet är för Bells Instagram. Men jag känner att självklart ska vi bjuda er på en liten Chihuahua haul. Här är massa roliga saker. Självklart inte bara till chihuahuor. Jag vill säga att det är ganska anpassat efter mindre hundar, som ni kanske förstår. Men ja, alltså gud vad kul. Bell, har du fått hem en stor låda med massa roliga grejer? Och du förstår inte vad jag säger nu, va? Du undrar hur dum i huvudet jag är, va? Ja, det gör du. Åh, Bell, jag kommer bli gladare än dig för det här, älskling. Du har fått massa kul sötis. Kolla, du har fått en tröja. Du har fått jättemånga tröjor. Vet du vad? Det är mamma som har valt ut allt fint till dig här. Kolla. Kolla, en unicorn. Eller nej, det är inte. Jo, det är visst en unicorn. Kolla vad fin. Ska vi kolla om det låter? Det gjorde den. Tycker du om den? Va? Är det här godisar? Kolla! Va? Vill du ha en godis? Ja, du ska få en godis, älskling. Och jag kommer prata så larvigt hela videon, ja. Åh, vad gott. Hon gör alltid så här när hon får nya godisar. När liksom är någon form av godis hon inte har käkat innan. Att hon liksom försöker så här bädda ner den i sin bädd. Och sen så kan det gå typ några timmar. Sen kommer hon äta den. Men jag tänker att vi kan ju börja med att kolla på alla tröjor. Vi har en så här simpel stickad tröja som är helt rosa. Och sen har vi även en som är blårandig med lite hjärtan här och var. Sen har vi en... jag vill nog... den är inte svart även om det ser ut så. Utan väldigt, väldigt mörkbrun. Med en blå krage och en blå liten fast där. Sen har vi stickat allting, inser jag faktiskt. Här har vi en rosa lila tass med rosa lila krage. Och den här tycker jag nästan är finast. Jag blev kär i den direkt när jag såg den. Är jättefin. Ska vi testa någon på dig, älskling? Vilken vill du prova? Vill du testa någon av dem? Mm? Du är så duktig, Bell. Vet du det? Allt man gör med dig är du bäst på. Är din tröja finaste världen? Ha? Är hon inte gullig, ha? Lilla sötnos, tycker du om den? Ni kanske inte hör det, men jag hör att hon säger ja, jag lovar. Så, du får egentligen inte ha kläder inomhus, men du kan få ligga här och mysa i din nya fina tröja. Se nu, det var alla tröjor. Sen har vi, ja, den här ser jag jättemycket fram emot. Jag hoppas hon kommer tycka det är kul också. Det här är en så här, aktiveringsträning, liksom lite hjärngympa kan man säga. Nu vet inte jag hur bra ni ser på det här avståndet, så att jag kommer lägga upp en bild på den här istället. Det ni ser i bilden är ju det här genomskinliga glasplaströret. Och i den här så är det tre stycken blåa skivor som man liksom har tryckt in genom hål i glaset. Och på de här blåa skivorna ligger det godis. Och sen ser ni att det är som så här snörade handtag på dem. Så tanken är att Bell ska ta det här snöret i munnen och dra ut den blåa liksom skivan. Så att godisen ramlar ner och kommer ut här nere till henne som en liten belöning. Så att det här blir lite hjärngympa för henne. Vet ni vad, jag ser att prislappen eller liksom etiketten sitter kvar på tröjan. Självklart ska vi ta bort den. Det här är faktiskt inte den enda aktiveringsleksaken vi har. Utan det vi även har är den här, som jag i ärlighetens namn inte minns vad det är för någonting. Ja, okej. Jag lägger upp även en bild. Va? Ska du öppna paket? Ska du komma här och öppna paketet? Alltså, vet ni hur mycket godis det finns här i? Jag tror att någon känner doften. Har du fått en boll, älskling? Vad fin. Ska vi leka med den här i sommar? Ska vi springa efter den? Sötmos.
Ser ni de här gröna liksom genomskinliga plupparna? Du ska liksom dra dem åt sidan och sen ska du gömma godis där inne. Och sen drar du tillbaka den här liksom gröna pluppen så att den täcker godiset. Och sen ska liksom hunden med hjälp av sin tass eller med nosen skjuta de här åt sidan så att hon kommer åt godiset. Hej! Var det inget roligt att leka med pappret? Var det inget roligt att leka med pappret? Va? Nej. Inte ska du gnaga på paketet du har fått. Alltså astaggad på de här är verkligen det. Vad har vi mer för krull? Väl, har du fått en egen tandborste? Jag borstar ju inte hennes tänder utan jag kör en kräm som jag går på med fingrarna i hennes mun. Och som ligger under natten och verkar. Men jag känner att ett alternativ behöver ju inte alltid utesluta de andra alternativen. Så att jag klickade absolut hem en tandborste. Kanske man kan testa. Hon kanske gillar det liksom, inte har något problem med det alls, det vet man. Är du redan redo? Är du redan redo? Ja, hon sköter det där själv. Perfekt. Och ja, de här kommer du ja, de här kommer du gilla, älskling. Det här är tuggpinnar. Jättebra för dem. Men det här är tuggpinnar. Jag läste det ska vara liksom väldigt bra kvalitet på dem. Det är absolut så här roligt med roliga smaker, men för mig är det faktiskt viktigt att det är liksom kvalitet också. Det här är känner du doften? Det här är tuggpinnar med smak av bubbelgum. De här luktar inget speciellt. Det här är tuggpinnar i smaken rökt bacon. Alltså wow. Alltså verkligen rökt bacon. Och sen har vi dessa med smak av pizza. De luktar... Och känner du? Vill du ha en? Ska vi inviga en pizza till dig? Ska vi inviga en pizza? Ja. Gull, fan vad jag älskar henne så mycket. Sötis, du förtjänar allt det bästa hjärtat. Fan, jag brukar lägga allt vi har tittat på åt sidan. Men jag vill inte att hon liksom går och snor det. Den här har vi ju kikat på så att den kan vi också lägga åt sidan. Vart har du tuggpinnen där? Hej! Gotti. Sen har vi, vad har vi mer? Den här har ni sett. Den här är så gullig, tycker du inte? Eller är det bara jag? Ska jag redan börja bita på den? Okej, varsågod. Ja, här har vi, de här ska jag visa. Det är faktiskt lite mer aktiveringsleksaker. Här har vi en hundboll och en hundpinne. Den här har ju ett hål här. Och den här har hål på sidorna. Så att det man ska göra är att man ska liksom gömma godis i dem. Och sen ska hunden fatta liksom att om du rullar bollen, kör runt med den, så kommer ju godisen såklart att trilla ut. Så att här har vi lite mer hjärngympa till henne och nu hittade hon pinnarna. Nu är det kört. Va? Ska vi inte kunna göra en liten hal här, va? Ska du hålla på att äta upp allt under tiden? Är du min bästa vän? Forever. Dessa två har vi kikat på. Alltså hon tror liksom att hennes tandborste är en leksak. Men älskling, du har ju pinnar där. Får se nu. Ja, de här var jättegulliga. Det här är som hundbakelser. Alltså det är liksom riktiga bakelser. Men såklart med ingredienser för hundar. De är vakuumförpackade så att det liksom... Det är inget konstigt att de har legat i den här kartongen och liksom postats hitåt. Jag tog två stycken, jag känner att älskar hon den. Jättenice att det finns fler. Ja, just det! I love Pethead, det är liksom märket. Och det här är tassalva. På vintern när det är liksom väldigt kallt ute, det är mycket salt på marken. Alltså deras tassar kan ju verkligen så här. Oj, hur gör man? Deras tassar kan alltså verkligen ta skada, de kan torka ut, det kan bli sår på dem så att... Jag ville lukta på den, men jag antar att det inte blir det här och nu. Denna ska man i alla fall smörja med, du kan smörja innan i förebyggande syfte så att det blir som ett mjukt skyddande lager. Du kan smörja in i efterhand när hunden har kommit hem så att den här är jag asglad för. Nu går vi mot varmare tider men det är liksom, det är bra att ha. Jag bara fick något i munnen. Den här är jag riktigt, riktigt taggad på. Jag hoppas verkligen att ni märker det att
jag ville vara noga med att inte bara plocka så här saker som jag tycker är kul, så här unicorns, rosa tröjor, utan tassalva är viktigt, sånt behövs, tandborste är viktigt, och där ska jag tipsa Marcella om också, det var typ det bästa jag såg på hela hemsidan. Vätskeersättning. Alla vet hur hundar kan må i värmen när det lätt blir för varmt. Så att jag ska dela upp den här i två. Jag ska alltid ha lite här hemma och sen ska jag alltid ha lite i bilen. Alltså riktigt, riktigt, riktigt nice. En livräddare typ på burk. Sen har vi absolut lite så här roligare godisar. Vi har två paket med något som heter Corn Dogs. Det är en tuggpinne. Ser absolut ut som de här. Men sen är det liksom det torkat kött och ja, men så här, lite gott till de små. Det här är ankkött båda två. Sen har vi något liknande. Det här är små hundben som är liksom klädda med torkat kött. Så att här har vi liksom ännu mer lite lyxigt roligt godis. Nu kommer ett jättevarmt tips från mig till er. Jag hittade något så fantastiskt som en elektronisk klofil. Alla hundar älskar ju inte att få klorna klippta. Jag har testat att klippa Bells klor en gång. Det var liksom inte en favorit. Alltså hon älskade absolut inte det. Sen, jag vill inte säga att det gick dåligt. Alltså på det sättet, gjorde absolut inte. Men jag känner att vi ska testa den här för att den här kan vara bra att underhålla det med. Istället för att liksom klippa väldigt sällan kan man gå in väldigt ofta och slipa lite med den. Så att det är riktigt, riktigt nice. Sen har vi ju den här som hon redan har fått titta på. Alltså jag älskar att hon har den här som ligger bredvid sig. Men hon vill inte ha den. Utan hon ligger med dessa i bunt och slickar på alla samtidigt. Är du en liten gottegris som mamma tror jag. Hon brås på sin mor. Här har vi påsarna med... ja, det här är liksom som en gåva från dem. För allt jag har beställt. Vad gulligt. Tack snälla. Det här är små ljusgröna hundben. Och sen är det såklart Tiny Buddy klistermärke på dem. Jättegulligt. Vi har tre saker kvar nu. Ja, den här. Har man en tandborste. Viktigt med tandkräm. Så att självklart klickade vi hem även det. Och här. Ja! Jag sa det. Det är jag som blir glad för det här. Inte hon. Det här är hundschampo. Det fanns en hel del på sidan som verkade jättebra. Det jag gillade med det här, varför det här liksom stack ut ur mängden för mig som kund, det var för att det här var ett väldigt naturligt, alltså det heter till och med natural shampoo. Så att den här innehåller aloe vera, vitamin C, vitamin E, massa nice grejer. Självklart är det viktigt att faktiskt tvätta dem när de blir liksom lite för lortiga. Men jag vill liksom att det ska ju vara något som är snällt mot huden, vårdande för pälsen, hela den biten. Så att det här följer mig verkligen i smaken. Sist men absolut inte minst har vi en till liten, får se nu. Det här är en till liten aktiveringsleksak. Som ni märker, det har blivit en hel del aktiveringsgrejer. Jag tycker sånt är viktigt att tänka på. Inte för att jag nödvändigtvis måste ha världens smartaste hund, men... hon är valp, hon liksom uppfostras, hon formas dag för dag. Kan jag liksom hjälpa henne på traven med lite aktiveringsleksaker? Självklart gör vi det. Vad är det här för pinnar? De känner inte jag igen. Vad är de till för? Ja. Här har vi ett litet rör. Du lägger in lite hundgodis och som ni ser, här är det hål. Så att det hunden sen ska göra... det är att den ska såklart med nosen då, eller tassarna, rulla på den här så att godisarna till slut ramlar ut och det blir ju belöningen. Är vi klara, Bell? Är vi klara, Sötis? Är du glad för alla roliga grejer du har fått? Hä? Tycker du var ett fint paket? Massa godis och aktivering och fina kläder och en unicorn. Hä? Det här ska ju absolut ut på Bells... Instagram. Som sagt, det är ju hennes samarbete, men jag tycker det är kul att göra en video. Saker som jag tycker är viktigt att köpa hem till hunden. Saker jag tror liksom att hon tycker är roligt. Bästa kompis. Ska vi säga tack, Bell? Tack, Tiny Buddy. Vi är jättetacksamma, eller hur? Sötnos. Håll utkik på Bells Instagram. Jag kommer troligtvis ha lagt upp allt det här i hennes lilla hall på Instagram. Innan videon kommer ut, för att som sagt, det här är Bells samarbete. Ta
Ta hand om er, så syns vi självklart i morgon. Bye!